Erik Hadar. Så vi kör i sjövåran. Titta vad han finns till Mara när vi ska mäta med Ante. Är det något tungt? Men på helvete! Och en jädde! Men woohoo! Och det är bara abbarn. Fin abbarn, en stor jävla jädde. Det var mycket då här. Ja, fy fan vad härligt. Nice price. Jag tror att den funkar. Jag tror, och utan grejer nya. Inte en jävla löj här. Nej, bara abbarn. Jo, en mört där det va. Ganska stor. Ja, det är en mört, ja. Ganska fin storlek. Och så en jädda. Men du tror han äter lite här. Han var ju kungen i djungeln här inne. Fan, tänk om han har varit här inne ett par dagar. Han har ju fan ätit allting. Här hänger en mörta. Ja, det hänger överallt. Helvete vad fisk det var här. Ja, vad ska jag göra? Då får vi hin här i svettan då. Ja. Hoppas att det är fan. Annars har vi ett par stycken här vi kan ta det ur. Släng i jäddjävel. Men det gör han ju. Nej. Vi är inte här för att... Hur fan ska jag göra en sån här gång då? Börja peta ner dem. Julgranskulen. Fan räknar dem. Det är 100. Nej, ska inte överdriva Erik. Det är stora. Nej, bara sån här små jävlar. Det är ett bra ställe där då. Tror det. Häng på tork de här. Vad gött det blir gott! Vad fan är det 100? Jo, det är... Inte 100. Nej, nej. Inte 200. 300. 200. Vad i helvete? Det går liksom inte att öppna längst ner så du bara lyfta upp. Lyfta upp. Hur borde det gå? Bara någon sån här liten snabb... Snabb koppling. Dötten säkert död i alla fall. Helvete, man ska kämpa för att komma igenom då. Stackars mamor då. Och så en mörk längst upp. Men det finns ju något snöre på botten eller på under. Det finns ju ett svart snöre där. Här kommer Jimmy gilla. Baka, baka en liten kaka. Ja. Ja, lite svensk. Det kan vara en. Dubbelt. Här får man i lite gröt och grejer. Då kanske det kommer att större grejer. Har vi förlivet på sista sidan? Ja, det är det. Den här i botten sen. Nej, vadå då? Du kan hitta bilt, Andreas. Här, vi satt och pimpa. Körde långa drag. Vad ska vi rakör som vi släng i det mesta eller vad fan ska vi? Men allt som är, det är bara ett par stycken man egentligen kan ta reda på. Vi börjar rensa oss längre av som är riktigt små och sen får vi utgå därifrån. Så till. Bara. Jag försöker.
Ja.